Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med långsam och tydlig röst. Dessutom har ni bilder, en ordlista och 2 frågor till varje nyhet för att testa er hörförståelse. Rätt svar hittar ni under filmen i filmbeskrivningen. Glöm inte att sätta på undertexter på svenska eller på ditt hemspråk. Dagens första nyhet har rubriken "Räntan blir ännu lägre". Men först tittar vi på ordlistan. Inflation. Det är när priserna stiger och pengarnas värde minskar. Okej? Så inflation är till exempel när maten blir dyrare, bensinen, elen och så vidare. Men våra löner står stilla, vi tjänar lika mycket pengar, pengarna sjunker i värde för allt blir dyrare. Riksbanken, det är Sveriges centralbank som bestämmer vilken ränta vi ska ha här i Sverige. Räntan är den kostnaden vi betalar för att låna pengar. Vi har en låneränta som nu går ner, men det finns också en sparränta och tyvärr går den också ner. Låna pengar, det betyder att man får pengar från en bank eller en kompis som senare måste betalas tillbaka med ränta till banken. Om vi har bra kompisar, då får vi låna pengar utan ränta. Sänka, man sänker räntan att göra något lägre. Och i nyheten så är det att man sänker räntan. Okej, de senaste åren har det varit hög inflation i Sverige. Och i många andra länder också. Detta har delvis berott på faktorer som kriget i Ukraina, coronaviruset, vilket har gjort att pengarna har minskat i värde och priserna stigit, speciellt på mat. Detta har skapat problem för många människor. För att försöka bromsa inflationen höjde Riksbanken räntan flera gånger. Nu i år har inflationen gått ner och därför har Riksbanken börjat sänka räntan igen. Idag, egentligen så var det igår, i torsdags, så sänktes räntan igen, vilket gör det billigare att låna pengar från bankerna. Det är positivt för alla människor som har stora, dyra lån. Det vanliga är att man sänker räntan med 0,25%. Men den här gången så har Riksbanken gjort en dubbelsänkning. Alltså man har sänkt med 0,5%, vilket är jättestort. Och det är mycket ovanligt och det har inte hänt på över 10 år. Alla människor som har dyra lån betalar nu mycket lägre räntekostnader för lånen. Men enligt experter kan inflationen snart börja stiga igen. Okej, vi kommer till nyheterna, eller till frågorna. Och ni får gärna titta på nyheterna flera gånger för att hitta svaren. Fråga 1. Varför har Riksbanken sänkt räntan igen? Nummer 2. Vad betyder en lägre ränta för de personer som har lånat mycket pengar? Ni hittar rätt svar
under filmen i filmbeskrivningen. Vi går vidare till dagens andra nyhet som har rubriken Poliser får ta dyra saker från misstänkta. Ordlistan: en misstänkt, det är personer som polisen tror kan ha gjort något brottsligt. Alltså man har inte bevisat, utan man misstänker, man tror att de har gjort något. Lyxiga saker, det betyder dyra och fina saker. Som ni ser här på bilden, Rolex-klockor, Louis Vuitton-väskor. En domstol är en plats där man bestämmer om någon har gjort ett brott eller inte. JO är en förkortning på Justitieombudsmannen. Det är en myndighet som ser till att andra myndigheter följer lagen. Gängmedlemmar, det är personer som är med i grupper som gör brott. Det är kriminella personer som gör brott, som är med i gäng, i grupper. Statsministern, det är personen som leder regeringen i Sverige. Kan ni vem som är statsminister? Ulf Kristersson. Okej? Kritik, det är när man säger någonting negativt om en idé eller ett beslut. Men vi kan också ha positiv kritik. Det är när man säger något bra. Så negativ kritik och det finns positiv kritik. Nyheterna lyder: snart kommer en ny lag till Sverige. Lagen gör att poliserna kan ta dyra saker från personer som är misstänkta för att vara i gäng. Även om sakerna inte har något med brott att göra. Okej? Det kan handla om saker som klockor, bilar eller dyra kläder. Statsminister Ulf Kristersson tillsammans med ministrarna Elisabeth Svantesson och Gunnar Strömmer samt polischef Petra Lund berättade om den nya lagen i måndags. Om poliserna ser någon från ett gäng köra runt i en lyxbil, Mercedes, BMW, Ferrari, då kan de ta bilen, säger Petra. Om en person inte har någon lön måste han eller hon kunna visa varifrån pengarna kommer som de har köpt de dyra sakerna med. Om de inte kan visa var pengarna har kommit ifrån kan en domstol bestämma att personen inte får behålla sakerna. Lagen har fått kritik, negativ kritik, från myndigheten JO som säger att polisen kan riskera att stoppa oskyldiga människor eller gå in i folks hem utan tydliga misstankar. Den nya lagen börjar gälla den 8 november och kallas för förverkandelagen. Vad tycker ni om den här lagen? Är det rätt att poliser kan ta gängmedlemmars lyxsaker, dyra fina saker, även om man inte har bevisat att de har gjort något brott, bara vid misstanke? Jag tycker det är en bra idé, men vad tycker ni? Vi går vidare till och tittar på frågorna. Fråga 3. Vad kan polisen göra, till exempel om de ser en gängmedlem köra en lyxig bil? Fråga 4. Vad oroar sig JO över med den nya lagen? Vad tror de kan bli problem? Okej, rätt svar under filmen. Men nu en positiv nyhet, och det är att jag är klar med min studieplanerare för svenska som andraspråk. Den går att ladda ner och ni hittar grammatikregler, filmer, övningar,
studieteknik, skrivuppgifter, språkutmaningar, textmallar, exempeltexter och en massa viktiga resurser för din språkutveckling. Ni hittar min studiehandledare eller studieplanerare om ni klickar på kortet på länken här uppe och den kostar 119 kronor. Okej, vi går vidare till dagens sista nyhet. Det är en lång nyhet och den har rubriken Trump blir USAs nästa president. Och ordlistan här, vi har Parisavtalet. Det är ett internationellt avtal där länder har lovat att minska sina utsläpp för att skydda klimatet och miljön. Utsläpp, det är gaser, föroreningar som släpps ut i atmosfären och påverkar miljön. Oljeborrning, det är när man borrar i jorden för att hämta upp olja och det kan skada miljön. Delstater, det är självstyrande områden i USA som har vissa egna lagar. Till exempel Kalifornien, Wisconsin, Texas, det är olika delstater. Koldioxid är en gas som bidrar till den globala uppvärmningen och förändringar i klimatet. Det är den som gör att temperaturen på jorden stiger. En domstol, det hade vi också, det är en plats där man beslutar om lagbrott och straff. Här kommer nyheten. Det är nu bekräftat. Donald Trump har vunnit presidentvalet i USA och kommer att börja sitt arbete som president i januari nästa år. Trump är 78 år gammal och är därmed den äldsta personen att tillträda som president i USA. Han är också den första amerikanska presidenten som har dömts för ett brott i statlig domstol eftersom han tidigare i år fälldes för bokföringsbrott. Det är ett slags ekonomiskt brott. Trump har redan varit president en gång tidigare från 2017 till 2020. Nästa vecka, och det har blivit mycket oro i världen efter att Trump har blivit president, för att nästa vecka börjar Förenta Nationerna, FNs klimatmöte. Och det är världens ledare kommer dit för att diskutera hur de ska minska sina länders utsläpp som bidrar till den globala uppvärmningen. USA är det land som förbrukar mest olja och har näst störst utsläpp av koldioxid i världen, vilket påverkar klimatet negativt. Många är nu oroliga för klimatet efter att Trump vunnit valet. Han har tidigare sagt att han inte tror på klimatförändringarna. När Trump var president förra gången drog han USA ur Parisavtalet, där världens länder lovar att minska sina utsläpp. Joe Biden, han återanslöt USA till avtalet, men Trump har lovat att han ska lämna det igen om han får makten. Han vill också utöka oljeborrning och stoppa finansiering som går till att minska utsläppen i USA. Björn, en klimatexpert, påpekar att det skulle vara mycket negativt för klimatet om USA lämnar Parisavtalet. Men han framhåller att flera delstater och städer och företag i USA är fortsatt engagerade i att minska sina utsläpp och att allt inte hänger på en president. En ny rapport från EU visar att 2024 ser ut att bli det varmaste året som någonsin har uppmätts.
Okej, då går vi vidare och tittar på frågorna här. Och fråga 5. Varför är många oroliga för klimatet nu efter att Trump har blivit president? Och fråga 6. Vad kan delstater och företag i USA göra trots Trumps inställning till klimatet? Ni hittar rätt svar under filmen. Tack för att ni lyssnade. Vi ses i nästa sändning.